I denna genomgång ska vi gå igenom uppgiften på testa dig själv som lyder: Maja har under sina senaste mobilsamtal pratat i 69 minuter, 73 minuter, 74 minuter, 77 minuter, 79 minuter, 80 minuter, 81 minuter, 83 minuter. Det vill säga hon har pratat väldigt mycket under de här 8 senaste samtalen. Men hon kanske har detta i sitt jobb, vem vet. Nu ska du beräkna standardavvikelsen och då vill jag först lyfta upp formelbladet, för här har vi den här standardavvikelsen som vi ska använda oss av när vi räknar på detta. Jag har också skrivit ner den, men jag vill visa att den finns i formelbladet, så det är inget du behöver lära dig utan till. Och då så ser du framför dig, här har vi den här standardavvikelsen som vi ska använda oss av för att räkna ut just standardavvikelsen på hennes 8 samtal. Och då har vi ett x med ett streck över, det betyder medelvärde. Och n:et här, det är antal samtal som hon i detta fallet då har ringt, det vill säga det är 8 stycken. Här behöver vi strukturera upp det, för det blir svårt att bara mata in allting här och sen så trycka på en tangent på sin miniräknare. Här är jättebra att först börja med att räkna ut medelvärdet, för det ska vi använda oss av. Medelvärdet på hennes samtal som hon har gjort. Samtalen har vi ju här, det är ju 8 stycken. Och det är medelvärdet nu då. Addera ihop alla minuter och sen dividerar vi med 8 eftersom det är 8 samtal. Och då får vi 77 minuter är medeltalet eller medelvärdet på hennes samtal. Så hon har pratat 77 minuter i snitt kan man säga. Då har vi räknat ut medelvärdet här. Sen så ska vi titta på nummer 2 då. Då är det avvikelsen, alltså då ska vi räkna ut varje sån här parentes. Och då så har vi första samtalet är 69 minuter. Så då tar vi 69 minus medelvärdet står det i formen. Så det är minus 77, för det räknade vi ut i första. Och det är minus 8. Sen så tar vi nästa samtal är 73 minuter. Det vill säga 73 minus medelvärdet som är 77. Det är minus 4. Och så vidare här. Så du kommer få 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8 värden när du har gjort detta. När du har tagit minus medelvärdet på alla hennes samtal här. Nummer 3, då ska vi försöka räkna ut kvadraten på varje. Nu har vi räknat ut, här räknade vi ut i steg 2 vad vi får i parentesen. Och nu ska vi ta kvadraten på detta. Så då ska vi ta kvadraten på minus 8. Upphöjt till 2 plus står det ju i formen att vi ska ha hela tiden. Nästa som var minus 4 upphöjt till 2 plus minus 3 upphöjt till 2 plus 0 upphöjt till 2 plus 2 upphöjt till 2 plus 3 upphöjt till 2 plus 4 upphöjt till 2 plus 6 upphöjt till 2. Det här, när vi har räknat ut detta, så kommer vi få att det är 154. Så nu vet vi att hela den här är 154 här. Och antal värden vi har, alltså hela den här täljaren här, är 154. Det är det vi adderade ihop dem här. Så 154. Och nu så ska vi ta antal värden, det sa vi. Antal värden som vi har räknat ut är 8 eftersom hon har ringt 8 samtal. Och då så tar vi roten ur 154 dividerat med 8 minus 1. Det står ju minus 1 i nämnaren här. Och tar vi roten ur detta så kommer vi få ungefär 4,7. Det vill säga standardavvikelsen är 4,7 minuter.